Ska jag hälsa välkommen Lisa Löfgren och du ska prata om nyanländ kulturkompetens. Och du är chef på AF Kulturmedia, kommer jag överens om att du kunde beskriva som. Så välkommen upp. Och vi har hört här lite grann om AF Kulturmedia och AF Kulturetablering. Det är inte alltid. Jag har ju hört Ola prata om det här projektet väldigt länge. Och jag har fortfarande ganska svårt att liksom rodda och förstå konflikterna i det här. Men jag, vad jag förstår så har det varit ett problematik att man befinner sig i det ena och det har inte någon kontakt med det andra. Men att det nu finns någon slags öppning som kommer komma i det. Så det kanske vi får höra lite om. Men kanske också att du kommer beröra, det vet jag inte om du gör, men om du berör någonting om det här med hur ser det ut för de konstnärerna. Jag upplevde att många, de som jag känner personligen, sen blir ganska, man tagit sig igenom alla de här hindren in i det svenska samhället och tror att nu ska jag kunna verka som konstnär. Då får man nästa chock när man ser hur egentligen, särskilt på de fria kulturskaparnas område och bild- och formområdet, hur fruktansvärt svårt det är. Så du får gärna säga någonting om det också, om du har någon synpunkt på det. Men nu har du, varsågod. Många frågor på en och samma gång. Hörs jag? Ja. Hej allihopa, Lisa Löfgren som sagt. Jag ska prata lite om vår roll från Arbetsförmedlingen i det här. Och jag tror jag kör utan bristning. Får tänka som Anders och öva på det här. Först och främst ska jag nämna lite kort om Arbetsförmedlingen Kulturmedia och vad vi gör och varför vi finns. Vi är ingen kulturinstitution så, utan vi bedriver arbetsmarknadspolitik, så är det. Sen är vi en specialförmedling och det finns lite olika specialförmedlingar inom Arbetsförmedlingen, luftfart och sjöfart och så. Det som är speciellt med Arbetsförmedlingen Kulturmedia är att vi faktiskt har ett regeringsbeslut från 98 som ligger bakom varför vi finns. Och det var just bakgrunden till det var att man såg, ja men inom kulturarbetsmarknaden så finns ju en, som ni alla känner till, det är en överetablering. Det är för många som konkurrerar om jobben helt enkelt. Och då tillsammans med branscherna så kom man fram till att det måste finnas vissa kriterier som man ska uppfylla för att då vara inskriven på Arbetsförmedlingen Kulturmedia i de här olika branscherna som vi jobbar inom, som är ord och media, det är bild och form, scen och ton och film. Och lite kort så de här inskrivningskriterierna innebär att man både har en högskoleutbildning inom det området och att man har varit yrkesverksam. Ser de kraven ut. Vi på Arbetsförmedlingen Kulturmedia, vi har tre fysiska kontor i Stockholm, Göteborg och Malmö. Sen har vi en rad regionhandläggare som sitter ute i andra städer i Sverige. Sen har vi nu från och med maj i år så finns det även möjlighet att skriva in sig på distans. Så att det innebär ju att vi alla har en ökad tillgång egentligen till att vara inskriven på AF Kulturmedia. Vi har runt 10 000 personer som är inskrivna hos oss. Och de allra flesta faktiskt har någon typ av arbete av de som är inskrivna. Och det är så som branschen ser ut, det är många korta jobb. Många har en deltidsanställning eller vill vara inskrivna fast man är ombytessökande. Man kanske jobbar inom något annat område men man vill hellre in i branschen och då kan man ta del av det nätverk och den kompetens som mina kollegor har. Det är många av er som är här idag, så det är kul att se. Det har alldeles nyss kommit en ny kulturprognos. I den så ser vi att ett något förbättrat konjunkturläge inom de här branscherna. Ändå så är det så här fortfarande ju att branschen karaktäriseras av det här många korta anställningar och otrygga anställningsförhållanden. Någonting som kom fram i de här intervjuundersökningarna som vi gjorde i prognosen är att många arbetsgivare lyfter att de vill ha en ökad mångfald, att det saknas mångfald och det är svårt för dem att rekrytera, få in den här mångfalden. För de vill att
Det de håller på med att det ska spegla Sverige som helhet. Och så ser det inte ut tyvärr idag. Och det, vi har varit inne på det spåret andra tidigare idag också. Så det är ett behov vi ser. Sen, som Anders också var inne på här alldeles nyss, så har det, så kommer det ändringar från med 1 januari 2018 kopplat till etableringsuppdraget. Och som vi har organiserat och jobbat utifrån hur då Arbetsförmedlingen Kultur och Media möter arbetssökande som är nyanlända i Sverige, så har vi haft en mer konsultativ roll, och de andra vanliga arbetsförmedlingskontor har tagit emot arbetssökande inom etableringen. Nu, så under året här, så har vi gjort en liten kartläggning för att se, ja, men hur ska vi komma i kontakt med de här nyanlända arbetssökande? Hur många kan de vara? För utifrån att vi går in i den här harmoniseringen, så måste vi även på kulturmedia vara beredda att så tidigt som möjligt kartlägga personer som kan ha kulturkompetens. De måste in och få en möjlighet att jobba inom det området. Och då när vi har kartlagt de här personerna, så det har ju varit väldigt många utmaningar, för det är svårt. Det kom dels så kom det ju väldigt många nyanlända hit under 2015. Och det var svårt att se, ja, men de, många pratade inte ens om att de faktiskt har en kulturbakgrund. Det är inte det som är först på kartan kanske, när man sitter ner med sin arbetsförmedlare när man är ny i Sverige. Man, det är andra saker som kommer först. Så att ni som jobbar med det här, vi har till exempel Soraya och Kari jobbar mycket med det här. Och titta utifrån utbildningskoder i våra system som vi har. Ja, men vilka har då någon typ av utbildning inom de här kulturområdena? Synkoder kallar vi det då. Och sen handlar det ju om också att gå ut på arbetsförmedlingarna och få del av deras personuppgifter, och där har vi också spärrat i systemet och integritetsskydd, så detta har varit mycket svårare kanske än vad vi först trodde att nå dem. Sen så saknar ju många dokument från hemländerna, så det blir också svårt att bedöma, ja, men har man verkligen, kan man komma att uppfylla de här inskrivningskriterierna som vi har? Ja, och sen är det ju också det här viljan att man vill snabbt få ett jobb, och då kanske man inte först och främst tänker att det ska vara inom det området man är utbildad för. Och dessutom med tillfälliga uppehållstillstånd ger pressa på ytterligare att man vill så snabbt som möjligt få ett försörjningsjobb. Och då går vi miste om de här personerna. Resultatet i alla fall, efter ungefär 1200 personer som vi har varit i kontakt med ute i landet, har det blivit ett resultat att ungefär 10-12% av de här som har då lagt in en utbildningskod inom kulturbranschen faktiskt lever upp till de här kriterierna för att vara inskrivna på Arbetsförmedlingen Kulturmedia. Så det är ju en kvalificerad del då. Så vad gör vi nu för att bemöta det här? Nu vi har hittat, vi vet att de finns. Så att det vi kan göra så länge, det är att ge en förbättrad information till de här arbetssökande. Även så behövs en rejäl kompetenshöjning för vad det gäller kulturmedia till alla arbetsförmedlare. Vi behöver, så det är mycket det här information, det saker behöver översättas. Sen behöver vi såklart bygga nätverk på olika sätt. De här individerna behöver få del av nätverk, vi behöver gå in i olika nya samarbeten. Sen arbetsgivarkontakter är jätteviktigt också, för att
det kan vara så att det är svårt att pröva, ja, men vad har man med sig för kompetens utifrån att man saknar dokument. Man kan behöva en praktik, vi har en insats som heter yrkeskompetensbedömning där man med, om man är hos en arbetsgivare kan få testa vad för kompetens man har. Sen måste vi också, det här med valideringsinsatser, det är lite svårare process att få det upphandlat och så just för kulturbranschen, men det är också en del vi tittar på då. Så slutsatsen är helt enkelt att det finns nyanländ, mycket kvalificerad arbetskraft och vi måste såklart alla olika aktörer i samhället hjälpas åt så att de här personerna kommer in och hjälper till att berika hela vårt samhälle. Ja, det var vad jag hade att säga. Och nu kommer vi också återkomma i panelsamtalet sen. Och jag ser här att det viftas om en fråga. Ska vi hinner släppa in en kort fråga. Men får hålla frågan kort. Så frågan är program för nyanlända, men de som är utrikesfödda som redan har funnits här en längre tid. Hur vill du säga, kommentera det? Alltså, där är det ingen skillnad i våra handläggningsrutiner som vi har, utan idag så är det så att man uppfyller de här inskrivningskriterierna så är man välkommen att skriva in sig på Arbetsförmedlingen Kulturmedia. Men det handlar om de här avgränsningskriterierna, just att man är en verksam konstnär med utbildning. Så, tack så mycket. Nu går vi vidare. Nu får vi vänta lite. Ja, vi kanske återkommer. Ja, vi har ett panelsamtal sen. Ja. Så ta frågan då, så går vi vidare i programmet. Vi är lite hårda här på tiden för att alla ska få chans att prata. Så, tack så mycket så länge.